Kanal känner kanske till vittnet Kerstin. Kerstin som bodde mittemot Sari, där makarna Palme stannade till när de hade korsat Sveavägen. Där Lisbeth enligt uppgift skulle titta på kläder, och hon har ju också i något sammanhang sagt att Olof Palme stannade eller dröjde i steget eller dröjde lite, som om han märkt att de varit förföljda. Kerstin, ett vittne som bodde mitt emot Sari över vägen, jag tror det är på sjätte våningen, och det finns ett förhörsprotokoll med Kerstins granne som jag tänkte att ni kan få se här. Och Kerstin bodde, som jag då sa, på sjätte våningen. Frågan är var den här grannen bodde, det vet jag inte. Kerstin har ju tydligen, eller hon kan ha sett makarna Palme gå över vägen och titta i fönstren, skyltfönstren på vägen ner mot mordplatsen, vilket är en intressant uppgift om det skulle stämma. I det här protokollet med Kerstins granne så står det ju längst ner också hörd 860309, vilket stämmer med när Kerstin först hördes. Det var den 9 mars 1986. Spaningsuppslag i grövre brottmål. 860309 klockan 13.30. Så det verkar vara samma dag här som Kerstin hörs. Och det sker vid personligt besök. Det verkar som att poliserna är där. Maskad uppgav att hon och Maskad var hemma under kvällen, och vid tiden för brottet så sov de. Maskad berättade att Maskad skulle sett när mördaren avlossat det andra skottet, och även sett när Palme ramlat ihop på gatan. Maskad vet inte om Maskad kontaktat polisen. Vid påringning hos Maskad så öppnades inte dörren. Maskad kontaktad idag den 11/3/09:00, varvid Maskad bekräftar att hon under sistlidna söndag verkligen haft besök av en polisman okänd till namnet, och att hon för denne polisman fylligt har berättat vad hon sett i samband med att skotten föll i korsningen Sveavägen, Tunnelgatan. Protokoll över förhör med Maskad ännu inte återfunnet, men kommer väl att flytta upp. Maskad hörd 860309. Ja, några saker är ju ganska intressanta i det här protokollet. Några saker som jag nämnde i början, men också att om det nu stämmer att Kerstin skulle ha sett när Palme föll, det har inte jag läst någonstans tidigare. Frågan är om det här är frågan om ryktespridning, och att i så fall en felkälla, att det var så att Kerstin kanske inte såg när Palme föll. Däremot har vi hört skotten verkade som, och mätt upp avståndet eller tidsåtgången mellan skotten i sin lägenhet. Och frågan är här då om det är en ryktespridning, att hon skulle ha sett mer än vad hon har sagt. Men jag låter det vara osagt. Jag undrar också här i det näst sista stycket vem det är som avses där. Men det är väl förmodligen Kerstin. Vad tänker ni om det här vittnesmålet och om Kerstins uppgifter? Lämna gärna en kommentar i kommentarsfältet. Ni får gärna stötta kanalen via Swish på nummer 070 294 7884. Tack för att ni har tittat.